Hej och välkomna tillbaka till min lilla kanal. Och det här ska egentligen bli ett avsnitt med Annika och Liland. Men jag måste bara nämna att jag nu har skaffat det här bowlingprylar som tydligen har kommit då medan jag var borta. Det var så att, hur var det nu? Jo, jag spelade in Annika-avsnittet faktiskt i, alltså det här är lite pinsamt, det var i december. Och alltså förra Annika-avsnittet spelade in i december. Och jag trodde verkligen att jag skulle få ut det under januari, men nej. Jag har liksom, det har bara inte gått att redigera det. Det har liksom, det bara tagit emot. Men nu så har jag redigerat det och nu, den här gången ska jag inte försöka spela in så mycket i taget, utan jag ska spela in det som ska vara ett avsnitt och sen ska jag redigera. Och sen, för att när jag har spelat in flera avsnitt i taget så redigerar jag kanske två av dem och sen så blir det supertrögt. Plus att jag tyckte att när jag pratade så tyckte jag inte att, alltså när jag lyssnade på min inspelning så tyckte jag inte att det kändes så här som att jag lät glad och du vet, så här som jag vill låta när jag spelar in. Och då blir det ännu mer trögt att redigera det. Ja, för att det känns inte som att det blir så bra. Och man vill nästan spela om avsnittet, men samtidigt inte, för det var det som hände och så vidare. Så att det, ja, det blir bara trögt. Men nu har det tydligen kommit så bowlingprylar. Så man kan tydligen gå och bowla och bygga en bowlinghall om man vill. Jag hoppas att de har byggt den åt den, för jag känner inte för att bygga någonting just idag. Och så finns det nya kläder. Så 99 kronor, litet stuff pack. Jag antar att det här är det man ser på bilderna, är allt man får. Men jag skaffar det i alla fall. Och som ni vet så kom det ju vampyrer också. Och det gjorde jag ju efter. Så att då kom det ju faktiskt ut ett litet avsnitt från mig, fast det inte var ett Annika-avsnitt. Men nu måste jag starta om spelet, för att de var ju stängt av alla mods och så. Se ja! Så, här har vi Annika som precis har kommit hem från jobbet. Så nu ska vi se. What you gonna do? Lock door, nej. Ja just det, jag har tagit upp väggarna, det är därför. Men, oj. Är det inte den här knappen som tar ner väggarna? Har jag glömt allting? Oj, Mira ringer. Det var jag inte beredd på. Let's get together and howl like wolves. Karaoke right now. Vad är klockan? Klockan är 11 på kvällen. Annika har väl varit på jobbet, tror jag. Eller? Oj, hon ska inte jobba förrän som 3 dagar, verkar det som. Nej, vacation available. Work in 18 hours. Okej, okay, ja, hon är hungrig. hon har kommit hem från jobbet, men hon har liksom inte gått in ännu. Alltså, bring some friends along. Då tycker jag att vi får ju plocka med oss den nya mannen här. Han här verkar ha klippt sig, by the way. Oj, vad kom det för pengar plötsligt? What was that about? Jaha, nu kom lönen. Vad skumt. Shit. Alltså, jag tror att jag gjorde någon makeover på Liland, verkar det som. Och han har tydligen klippt sig. Okej. Okay. Men vi får ju ta och prata med Mira. Inside joke. De har inte jättedåligt med pengar just nu. Jag kommer inte ihåg om det är meningen att vi skulle spara pengar till någonting eller... ja. Jag kan ha tänkt någonting, jag vet inte riktigt. Men... oj, vad han... Varför glöder du för? What? Jag har ju bestämt som sagt att jag tycker inte att vi... oj, vad de verkar ha skojigt då. Jag tycker inte att... Jag gillar inte när jag tappar ord så här. Så här, kolla. Jag har bestämt att jag följer bara Annika. Och det betyder att jag klickar inte på Liland om jag inte känner att det är nödvändigt. Och så att vi får helt enkelt bara, alltså jag undrar vad det är, varför han glår så här. Ja just det, han kanske gick på den där festivalen, han kanske drack någonting där. Jag minns inte, alltså det var, jag spelade honom. Och
han var ju på festivalen, det minns jag, så mycket minns jag, men jag kommer inte ihåg vad som hände där. Så Annika vet ju ändå inte om det. Men Annika, du får ju prata med Leland lite grann också. Här är han. Nej, men revoke apartment key. Men hon bor ju med honom. Alltså, this game. Är inte det lite konstigt att hon kan säga du får inte ha nyckel längre? Kommer inte han in hemma då? Skumma grejer händer. Nu vill hon tydligen sjunga här. Så då kan hon ju ta och göra det. Sjung duett. Pop. Jaha, är det här alla val vi har? Nu är ju folk så här skalliga för att det är mitt fel. Jag tar en som inte är skallig. Jag får fixa lite remake, eller makeovers menar jag, med alla. För att jag har ju tagit bort en massa nedladdat innehåll. Så, men jag har ju taggat hem nytt också, så att det borde ju finnas. Annika vill ju bli en stor popstjärna, så att hon, det är inte så konstigt om hon vill åka hit och göra det här. Här ute har de väldigt trevligt, som ni ser. Medan Annika poppar loss här inne. Sen vill hon äta någonting. Vem är det här då förresten? Det här var Anaya Yang. De verkar ju sjunga ganska bra tillsammans. Undrar om de ska bli riktigt bra vänner. Jag frågar om hon har haft en bra dag. Hon var ju inte så bra på att sjunga. Men här kanske det finns någonting att käka. Nej. Man får ta den baren som har en bartender. Order food. Fish and chips kanske? Tycker jag är bra. Nu är det så här också att förra avsnittet när det var bröllop och så. Så var det ju full vinter. Men nu är det sommar. Så Annika lär ju byta klädsel också. Ska vi ta och göra det kanske? Hon får käka först. Och sen en makeover. Jaha. Eller så gör vi det mitt i maten. Varför inte? Just det, vi gör bara så här. Så. Nu borde hon vara mindre benägen att ta på sig det där. Hon hade ju redan gjort en makeover. Så här var det. Att sedan förra avsnittet så bestämde sig Michonne för att hon inte kunde få ut mer pengar från Magdalena. Så Michonne gick faktiskt till polisen och berättade vad hon vet om Magdalenas förehavanden angående Messias död. Och därför så pågår det just nu lite förhandlingar. De håller på att göra lite undersökningar för att se om det här stämmer. Magdalena är under arrest och Johanna sitter fortfarande i fängelse, men de överväger att släppa henne. De kommer fram till att det var så. Det kommer väl bli en ny rättegång för Magdalena, och om hon döms för Messias död så kommer hon få sitta i fängelse istället för Johanna, om man säger. Möjligtvis att Johanna blir kompenserad på något sätt. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Nu är det så här att av någon anledning, varför vill hon ha mischief skill, Annika? Är det någon sån här grej? Nej, 20 vänner. Är det för jobbet? Achieve level 2 of guitar or violin skill. Write jokes, practice music. Nej. Det verkar ju inte, alltså jag vet inte riktigt varför hon vill det här, men ja, det kan väl vara nyttigt, inte vet jag. Och så vill hon köpa en ugn, ja det är ju trevligt. Show off muscles, gör det för Lilan då. Ni får ursäkta att jag är lite seg med allting, för det var ett tag sedan jag spelade. Alltså jag har spelat ett annat hushåll lite grann, så här lite slött, men det var ganska länge sedan jag spelade det också. Jag kommer inte ens ihåg. Är det på friendly eller som bara show off muscles? Hello? What? Praise vampire lifestyle? What? Vad snackar du om? Gå och krama han istället. Alltså jag var bara tvungen att kolla ifall det hade hänt någonting skumt. Men liksom, han är ju inte vampyr. Jag fattar inte. Däremot så, ja nu sa jag att jag inte skulle klicka på honom. Men det är så här att han vill jättegärna ha barn. Så han kommer nog tjata lite grann på Annika om det. Tror jag. Här har vi en vampyr däremot. Jag fattar inte varför det står Praise Vampiric Lifestyle på någon som inte är vampyr.
doesn't make any sense. Men vi vill ju visa muskler. Det kanske... Är det bara jag som inte vet hur det funkar? Antagligen. Men om jag håller på så här tillräckligt mycket så kanske det dyker upp att visa dina muskler för någon. Show muscles. Och nu har jag säkert bläddrat förbi det också. Nu är jag Annika trött. Så kanske att hon behöver gå hem och sova. Det blir liksom inte mycket tid över för Annika. Så jag förstår inte hur Leland tycker att hon ska ha tid att de ska bilda familj och så här nu när hon är så inriktad på att bli befordrad. Hon behöver faktiskt gå hem och öva på sin musik, för att här fanns det ju inga sådana möjligheter. Lite konstigt. Det tycker jag är lite konstigt, för att alltså, hon sjunger ju här. Då övar hon väl på musik. Men det gills tydligen inte riktigt. Vi gör så här att vi åker faktiskt hem med dem. Nej, men vi... Vad singet kan... Men hon har gjort det redan. Det här är ju skitkonstigt. Jag ska bara se om den här ger sig. Nej, det verkar inte så. Nu åker vi hem. Hon är ju väldigt... Cannot travel. Nej. Men när jag säger att du ska åka hem. You cannot... Du... Men... Åh! Alltså... Är den här buggen kvar? Alltså, jag tycker att det är en bugg. While a vampire is breaking in. Vadå, vad menar du breaking in? Här är ju till exempel en vampyr. Så... om vi gör en cheerful introduction på honom så kanske man får åka sen. Alltså, det är jättefrustrerande. Man får liksom inte åka iväg när det finns vampyrer på tomten som gör någonting oförklarligt som ingen kan förklara vad det är. Jag har haft simmar som har suttit fast typ as länge på tomter för att det är någon vampyr som bryter sig in, står det hela tiden. Och man vet ju inte vilka de är. Så man får väl gå och hälsa på typ alla. Det kan inte vara den där, han gör ju någonting annat. Precious Babcock. Är det här en vampyr som håller på? Alltså, för det är, vad jag förstår så är det liksom ingenting som de gör specifikt. Det finns ju någon sån här grej att de kan komma hem till olika och göra liksom ett inbrott och dricka av dem. Men det har aldrig hänt mig. Hittills i alla fall. Men däremot så här på såna här tomter, offentliga tomter, så helt plötsligt så får man inte åka någonstans för att det står att det är en vampyr som håller på att bryta sig in. Och jag förstår liksom inte alls. Men kanske om Leland åker hem och vi sen byter till honom eller något sånt. Nej, det går inte. De får inte gå hem. Vänta, där var det ju någonting. Är det hon som bryter sig in? Hon smög så här, såg du? Såg ni det? Hej, hej. Får vi åka hem nu? Nej. Nej. Hej, hej. Ja, ja, han får väl sitta här och prata. Jag tycker att det är lite så här skumt att Annika och Leland inte umgås mer än vad de gör. Jag vill åka härifrån. Vi gör så här då. Jag vet inte om det kommer att hjälpa, men vi provar att resetta alla simmar. Nej. Det gäller ju att hitta den där äken som är den där vampyren som håller på och bryter sig in. Eller, alltså, eller bara har någon form av flagga någonstans. Inte vet jag vad det är som händer. Nej, det var inte det som var lösningen. Det var ju tråkigt. Men då får vi bara göra det bästa av situationen. Förr eller senare så kommer vi liksom... Ska väl Annika gå till jobbet? Så. Då får hon sova här. På den här bänken här. Det blir jättebra. Eftersom vi inte får åka hem. Oj då. Leland var visst också trött. Hon kan sova i den här soffan här. Men bänken blev upptagen av någon himla tvättbjörn. Ta en trevlig introduktion till den. Ah, äntligen fick vi åka hem. Alltså, det är ju mest den där tomten har hänt på faktiskt. Måste jag säga. Men då åker vi hem nu. Nu så. Nu är de jättetrötta. Men jag tycker att de kan väl try for baby. Ska vi göra det? Vi tar en vanlig snuffsinuffs. Så länge. Bara så här. Så. Leland, vi snuffsar.
Ja, för det heter snufsar, bara så du vet. De är jättetrötta, båda två, men det där har man ju alltid lite tid för. Oj, just det, de har ett rör här som läcker. Vi måste ta reda på vad det är man gör åt det. Ska man typ complain to landlord kan man göra. Men först snufsinufsar vi, eller woohoo heter det tydligen. De är i behov av en bokhylla och skrivbord, här vore trevligt. Kanske någon soffa och en tv, du vet. Alltså, de vanliga sakerna för att göra ett hem. De har ju även ingen dusch. Det kanske är av större betydelse. Jag tycker vi faktiskt vi skaffar en dusch, för Annika är smutsig. Det går liksom inte för sig. Nu ska vi se. Plumbing. Tar alla och ser vad de har råd med. Så de har inte jättemycket pengar. Det är säkert så att Annika behöver köpa en gitarr eller något sånt där. Så vi borde ta det billigaste som vi kan komma över. Vi tar den här då. Den är billigare än utomhusduschen i alla fall. Så. Sen vill ju hon ha en ugn också av någon anledning. Men just det, innan jag glömmer det. Vi ska kolla vad en gitarr kostar. För jag har för mig att hon behövde det, eller hur? Nej. Det stavas bara med ett R, kanske. Den billigaste kostar 600 attans då. Men man måste ju kunna bli ren liksom. Sjung i duschen, Annika. Oj, gick du upp då? Jaha, okej. Men hon får duscha och sen får hon sova. Ja, så då får ni ju ha det så bra tills nästa gång då. Hejdå! Jaha, nu är det bara ett test här. Ska vi se om det fungerar. Hörs jag? Hallå, hallå. Ja, den där är på. Så.